God morgon! Det här behöver man ingen BH till. Nej. Nej, det behöver man inte. Har du ingen BH behövs. Kolla vad spänt och konstigt det blir. Det är som en sport-BH nästan. Jättebra. Då var det problemet löst. Glad midsommar! Glad midsommar från den mamma. Men det är ju sådär. Glad midsommar! Då ska den mamma ha! Färdiglockad. Går det sen? Roligt. Det är bra. Jättefin. Ja, jättefin. Okej, men nu ska vi plocka blommor till midsommarkrans. Och vi har på oss våra midsommarklänningar som är ganska likadana. Det är så olika färg. Ja. Men det är likadana, ja. Jag kan typ inte plocka göra midsommar kanske riktigt. Kan du? Vi behöver typ björkris. Björkris. Men behöver man ståltråd eller någonting? Ja. Ja. Det måste vi ju hitta då. Så vi förstörde den. Tja-tja-vloggen. Hej. Ja, vad fin är den? Tack så mycket. Känner ni? Nej. Ja, det kanske var därför de sätter den och släppte fram. Lax. Men gud vad du sälar. Vad gör du? Jag har lagt ut. Midsommar, midsommar, cykla bak och fram. 1, 2, 3 så sa det pang, jävla cykelslang. Skål! Sista ordet. Åh, jävlar! Ingen press! Ska vi få se sen? Det är ju fusk! Alltså om vi missar den här... Nej, jag känner en ringdroppe, Martin! Ja, nej! Det är viktigt! Var det tillverkast den? Nej,
Är den nära? Ja, jag tror att det är så. Det är jävligt nära. Vad gör du? Loser. Jag filmar. Som alla andra. Han var rätt duktig på gymnastik. Åh, vilken kille. Han gick på vatten. En gång han gick han till Gavlin. Det är klart att han gick till Rikevist. Jesus lever. Jesus lever. Han bor i Skövde. Han bor i Skövde. Han kör en Volvo. Han kör en Volvo. Och han är gift. Han är gift såklart. Han har en villa. Han har en villa. Med rhododendron. Rhododendron. Han har pengar. Och jag var bada. Vet inte. Vi kan dansa, boom, padralla, boom, padralla, vi kan dansa, boom, padralla, boom, padralla, lej. Didn't even get to